Och så kommer snuten, vet du. Pizzabudet kommer också. Pizzabudet kommer efter snuten. Eskortering. Eskortering. Pizzan måste fram. De vet inte att det är du. De vet inte att det är du. Vad fan? Vad gör han? Åh, att vara en död broder alltså. Vad fan? Men hur? Var är han? Var är fanskap? Vad vet jag. Han står här. Döda fanskapet. Åh. Att bli sliten. Och att bli sliten bakut. Fan, jag vill dö. Jag har ingen hopp eller mana. Du får döda henne där. Jag klarar inte. Vad fan är det? Evershrouded eller? Är det Mythic? What the fuck? Vad är det för en skit? Skojar du eller? Hon gick in! Nej, jag kom precis tillbaka och dog. Gud, vad fan! Oh, jag vet inte. Fan, är Ebershroud? Nej, det är precis. Det var en hook, eller? Dra en krok, för fan. Dra en krok. Men hur fan kan jag bli så lotad då? Jag har inte hamnat efter i lev. Åh jävlar! Vad händer? Han står där inne. Han står där inne. Japp! Jag åker. Fan! Ja! Fan! Vad är laget? Vad är laget? Krok! Fan vad det skriks. What the fuck? Jävla gå. Jag föreställde mig att det var typ helt lugnt här inne. Nej. Jävla här. Du vet det är när det är en gubbe i parken som kastar en rödvit alla anker bara. Vad? Vad? Jävlar alltså. Nej. Aj, jag har dem. Jag har dem på tron har jag. Jag drar upp hon. Oj, jag har en tron. Rippa en broder. Ja, du, det kan man kasta. Vi släppa pizzan som är lite tom. Vad gör du? Nej. Vad gör ni? Fan. Nej, vad gör ni? Var är ankarna? Vänta. Genius die. Jävlar. Hoban. Han död. Jag blir inskickad. Vad fan heller. Fick ingen assist heller. Kolla. Nej, vad fan är du är uppe? Nej. Jag dör. Jag dör. Oh shit. I got an apple bottom jeans, boots with the fur. Motherfucker! Boost with the furs. With them furs. Jag måste bara ha lite mer guld i kistan. Jag gör med mig. Jag gör det. Spela död. Jag springer nog förbi dig. Apple bottle jeans. Åh, oh, det är fantastiskt. Oj, han kastar nät. Och det är dubbelt pizzabud, vilken? Ja. Nej. Jag bara skulle in och kuken. Och dicken, vet du. Fan, drar du igång nu för musik? Apple bottom. Vad fan? Vem åker? Jag blir Han är döende. Revenge is sweet when it's cooked cold. Det är någon som baitar upp med hoppet, ja. Jaha. Någon som baitar. Ta honom då. Åh! En nafsafågel. Nafsafågel! Ja men för fan, hon är inne i flash. Jag åker in. Åh, nafsafågel! Vi har dem. Det är maffe. Jag har dem. Där har vi dem. Har dem. Perfekt. Och vi har dem. Ja, har dem. Nej, jag missade. Där. Ja, du låter dem. Nej, bort i busken. Men vad fan, bort ifrån busken. Fan. Helvete. Bort ifrån bur. Jag ger han inte penta nu. Fan. Åh, så jävla kakan. Jävla fitkast. Bort ifrån busken. Fan då. Kattjävel.
Det enda jag skriker, ingen, alla bara springer åt andra hållet bara. Hallå du! Vad fan, ska jag inte köpa för? Nej, ja, fy fan. Jag väntar, jag skiter i vilken. Jag kan inte! Det är för döden, fan. Och jag har dem på tron. Du får bara gå ut och säga det. Hallå. Hallå där. Dan! Dan! Du får ju dö. Hallå? Plocka kroken då. Hela. Plocka honom i kroken. Mm. Jävlar en... Ja men för fan, jag når honom inte. Slå upp en jävla minion. Nej, jag kan inte... Oh, nice. En katt här. Är det något där inne i muskeln? Ja, jag tror Rengar är där. Där inne igen. Nej! Rengar är på krigsstigen. Ska han bli sliten? Att bli sliten eller bli sluten? Åh, han blir sliten. Ja. Okej. Jävlar. Jävlar. Jag blir dängd. Jävlar. Ja, men nu är det på fel. Där. Jag kan inte. Jag drar. Jag tycker mig. Hjälp! Han kastar ju nät, du får ju hjälp med det. Men det är easy game, så får han. Han kastar nät, du får ju hjälpa mig. Att okay, hjälpa okay. En broder alltså. Han kallar 7 kill. Ja, det är gig. Rengar har 8. Kom nu. Hon är slusk. Mer rädd för Akadin alltså. Kommer snuten. Är ni redo? Åh, oh, kör! Han kör! Han kör! Ja, vi har någon. Nej, fan. Har vi någon på tråden? Åh, kuka! Han vill in. Åh, oh, du, han har den alltså. Shrouden. Han vill in. Snuten här. Jag kommer. Snuten. Snut jag. Jävlar vad låg. Han får ni döda, hallå. Vänta. Ja, snipad. Då får vi nog ta torn här, ser du. Vi tror det. Han kommer komma in nu. Vi flyger. Ja, där är han. Vad gör han? Galen. Katten i busken. Dör han? Nej, ni låter honom slakta mig. Är det för hela patrask? All makt åt Engil. Vår. Jag är patrask. Petra. Slagna! Jag tror det! Nice! Fan på! Vi blev slagna. Är det ASMR-muffa alltså? Asmur. Asmur vet du. Så du kollar på Asper Streamers. Asmus. Asper. Är det Asmus? Varför är hon level 9? Eller 11 menar jag, hur mycket är det? Hon var hungrig, vi matade henne. Det är våra rövhål. Hon är en anka. Jag har ingen aning. Ja. Han ser inte. Jag kommer. Yep. Katten! Upp! Yep. Nej, ripa katten. Ni får ju döda katten. Katten! Yep. Nej! Gå bort från busken! Yep. Men för fan! Inget lag. Alla skriker. Alla skriker, men det är skitsamma. Jag har inget lag. Nej, men jag tar tag i katt, men ingen som vill slakta. Nej, du låter katt springa buske. Katt springa buske, lite mer för. Ja, vad ska man göra? Låta katten springa fint i skogen. Okej, jag tänkte engagea. I mitt lag. Nej. Ge mig ett lag. Så ska du spå kuken. Akta dig, de kommer ju där. Vem är det som har det där itemet? Ja, Rengaren. Snötter dig. Flyg eller? Där kommer katten. Kör! Och så rör hon sig. Bara stå. Kör in! Kör! Hon måste vara död. Vad är hon? Hon lever! Hon är levande död. Hon är levande död. Du får ju döda henne där. Nej, hon är... Jag fick röka för fan! Tornet! Yeah! Alltså den där jäveln är så fel nu, det går inte gå där. Varför jag hjälper ingen med? Jag kommer. Nej. Nej. Jag tar hon. Nej. Nej. Är det jag emot henne alltså? Jävla idiot. Här kom Santa Claus. Jävla bot. Får du frakta det där? Åh jävla. Alltså shit, hon, varför flög hon bakom mig? Vi jävla. Vad kör hon AD? Nej, jag fick hon kör rätt upp i nylet.
Kommer någon? Fan, ja. Jag tar damage. Jag drar, jag tänker ta det. Vad är det? Och hon är död. Abriga! Nej! Nej! Slit, slit, slit din broder, slit! Slit minions är det. Nej. Hjälp min broder. Tack ändå. Hallå? Ja men fy fan. Nej! Fitt idiot. Nej! Nej! Slit fågeljävlen. Där! Där! Fågeln! Den sista melonen! Den sista melonen! Jag min! Japp! Nej, jag var familjus! Japp! Enkel! Japp! Oh, japp! Japp! Fan! Nej! Shit, nice, jag dör nu fan. Shit! Ja, då! Fågelfisk eller mitt mellan? Det är katt alltså. Fågelfisk. Nej men den här kärlen kommer att hoppa in i one shot, där finns inget mer. Låt han inte komma till busken, busken komma, vi dör. Doktor Doktor Rötken! Han kastar Doktor Rötken! Doktor Rötken! Fryspizza, så jävla stenhåll. Här kommer han, här kommer han. Kastar fryspizza på folk. Var, vad är han? Han vågar inte. Han är feg. Vi har en jävla... Nej! Han lever! Där du! Ja, du blev osad där, så du... Är det värt det? Det är värt det, det är lugnt, grabbar. Kom ihåg mig bara. Vi har det. Nästa broder. Var det? Rippa broder! Ja. Busken. Bort från busken, nej! Det har aldrig slutat dra i busken. Jag håller. Vet du vad folk blir våldtagna i buskar, så stick därifrån för helvete. Döda henne! Ja! Nej! Släpp mig! Fågeln! Fågel! Jävla krö. Det kommer jävla sten och fågel! Nej! Ta död på stenen! Han kommer! Akta dig! Ja. Kör! Jag är med! Nu! Du har chans! Japp, nej! Andra! Nästa! Fan, nu flashar jag för att kasta fryspizza. Japp! Nej! Han går. Du är död. Jag drar. Nej, fan kuken. Hjälp. Jag kommer! Hjälp! Knock upp! Oh, nice, jag lever. Nej, är du. Katt ur buske, katt död. Men jag åkte ju. Han jävligt. Åh jävlar! The place! Åh nej, nej. Ja, han flashar, men han är död. Eller? Vad ska han göra? Knocka honom då. Visa ut berg ska stå alltså. Nu är du död. En liten jävel. Nu är du. Du fan död nu. Det här måste jag se. Ni kommer dö. Ritt buske! Våldtagning i buske! Japp, akta! Nej, jag stundar mig! Ja. Holy cow! Nej! Jävlar. Fan, det är inget lag! Men det var inte det. Samma här. Jävla skit! Fryspizzans återkomst. Fan, nu Maffe kommer ju ulta dig alltså, det ser jag. Man smackar på han dig. Han ultat. Han ser det. Han gillar. Vad fan händer? Någon flash då? Akta! Oh, nej! Nej! Vad fan hände? Varför dog jag? Du fick dö på honom. Men nu får du akta det. Nu är det dags att gå. Jag kommer! Han dör ju inte. Odör. Krä. Nej men han jävla tror. Kom man. Nej, jag blir sugen. Ja, det är fan här och fan. Det är lugnt, ni har det här. Polisstyrkan. Snuten! Öppet varuhus! Snabbt. Öppet varuhus! Nu får du fan rensa på. Öppet varuhus. Flyg! Fan, för tidigt. Han är så jävla låg. Han kommer med. Han är så jävla låg. Där är kattjävel. Ta han. Jag måste dö alltså. Han är i burren. Ja! Jag fick henne. Oj. Såja. Vems item ska du göra? Fan, jag får inga pengar alltså. Det är fattig kul. Eclipse för fan, så rippar min kul. Ja, ah, okej. Okay. Okej, okay, nej. Jag vet inte. Öppet varuhus. Är det värt det? Öppet varuhus. Är det värt det? Nej, hon är osynlig. Är det värt det? Låt mig vara. Jag är död. Det är jag. Nej, du kan döda dem allihop. Jag gömmer mig. Jävlar.
Jag skulle bara döda dem. Nej, jag klarar inte att gå lägga mig själv. Fuck. Du får ju bjuda på en fryspizza nu. Jag klarar inte det. Ja, där har vi den. Vi har det precis där vi har nu. Det är så jävla... Vi har full kontroll över situationen. Alltså jag ser ju en sten. Boomling kommer att åka nu snart. Jag ser ju han. Han kommer komma nu. Nu kommer han. Katja. Nu kommer han. Stå inte på mig då. Kom hit. Nej. Oh. Nice. Nej, vi vunnit. Pizzasbyl kommer. Pizza kommer. Den är varm. Den är inte frusen längre. Den är varm. Jag åker. På den! Ja, där, nästa. Bara banka in den i vägen. Bumlingen hörde. Bumlingens åtgång. Pizzan kommer, den är varm. Den är varm. Måste jag banka i den? Den är djupfryst. Ja, banka. Den är djupfryst. Vad är det man gör? Jag vill klicka på den. Ja, du klickar på mig. Den kan inte. Den du kan klicka på. Kan inte. Jag kan inte klicka än. Nu måste tornet ryka. Jag kan inte crafta för jag är i combat tror jag. Eller? 2 sekunder! Jag får inte vara i combat. Så kom hon! Häxa, jag är inte i combat nu, jag är inte slått mot honom. Jag kan ändå inte banka. Oh! Ja, jag blir bankad i luften. Jag silencer, han är död. Jag åker. Hon är lång. Kör! Blöda nej! Hon är död. Hon är värdelös. Hon är värdelös som sker. Dålig som fan. Kör! Kom han ifrån! Jag drar. Oh, mitt hjärta, vad hände? Du får döda han där. Var kommer han ifrån? Nej. Ja, men fy fan. Det där kan vi få det nu. Då behöver jag hemma här, alltså. Emil, du har det. Nej, jag vågar. Där, perfekt. Emil! Jag ser det på allt bara. Åh nej. What? Han fick dig, what the fuck? Åh nej. Han är snabb på triggerfingret, alltså jävlar. Han har ju varit med och stått där i på västens slätter med pistolen. Så är det en sån tanke jävel nu? Jag är en sån fruktansvärt tanke jävel. Jag går hem igen. Det är lugnt, det kommer varm pizza. Kanske du blir gladare. Har du lite att dricka med? Jag tar en shot. Nu kan jag banka någon. Kom hit. Ja, banka mig. Banka mig. Och nu är du. Han bankar för ryspizzan, det har inte jag. Kom nu, banka dig med. Åh fy fan, nu är du. Nu är du. Nej, det kommer en maffe. Han är där. Han är osynlig. Han är i busken. Ja, jag flyger. Gå in där. Inte på busken. Åh, han är då. Han bankar. Det blir inget med det där, kalljävel. Kom hit, stenjävel. Du är död! Jag har dem! Efter dem! In i busken! Han är för fan stendöd. Busk-prio! Det är busk-prio! Nej jävlar, vi är döda! Jag har honom för fan! Nej, han är död! Busk-prio! Det är busk-prio! Ja, alltså det är för lätt, de är värdelösa. Ja, vi har ju två dunder... Eller en dundertank, va? Ja, du har ju också tank, va? Tank som för... Det är två dundertank, så fan, de går inte förlora då. De kan ju bokstavligen inte döda mig, fan jag har ju 250 armor, 250 magasins och 4700 AP. Skittanke. Det blir inte här fan. Åh nej. Jag hoppar mig för lagets goda anda. Han flashar kro. Åh, Nej! William? Jag kan döda dem, jag har ingen CD, så vad ska jag göra mot honom? Ta honom för fan! Vi rippade! Nej, vi kom! Fan, vi förlorade nu alltså. Nej, vi har vunnit. Jag går dit. Lever någon av oss eller? Jag. Nej, men det är, vi lever upp snart. De måste ju ta ner ton och in i på 2 ton till och sen en Nexus. Men Ramonus Hydra på Sivir vet med W, det är ganska stökigt. Fan vad det gör mycket AE damage. Tutsa fan, satan. Mitt Lendar har ju fan gjort, vad är det, 5000 damage. Nice. Fan. Va, 5000? Det är som en jävla tank. I helvete, mitt har bara gjort 1100. Ja, men det är ju, vad heter det, Sunfire ihop. Kan jag dra en dubbel? Jag skulle backa med, vad du? Åh nej! Aj. Pizza! Alltså, pizza bud! Låt mig leva! Jag har en one-shot. Det är fan
Vi har dem. Jag överlevde det där. Ja, men nu har vi dem, ser du. Ja, flash. Nu är det bara att vila lite. Ha inte minusen. Upp med han. Okej, jag tar tag i henne sen, eller? Fuska! Nej! Låt mig vara! Hon lever. Hon drar. Hon drar hem nu. Ta en jävel. Vad ska vi göra? Jag klarar inte. Nej, hon ska dö. Ja, polisen är efter. Jag klarar inte det själv. Jag hoppas hon dör. Ut där, min jävla då. Out from the shadows. In i dimman, vet du. Spela Uno igen. Okej, jag sitter och spelar Uno. Ur skuggorna och in i dimman. Vi måste ta bort den här skölden från mappen. Out of the frying pan and into the... Ja, fan, han solar ut mig. Och det är dags. Det är dags. Pittabud kommer. Hot. Jävlar, nej, det här. Nej. Upp med han. Var är han? Jävlar! Jag tar tag. Pits incoming! Jag backar. Han är död. Han är levande död. Ja, han är fan alltså. Det är fittan som lever. Oj, du, jag kör! Upp med hon sitter, ju först. Fan, jag kommer! Jaaa! Kör då. Kom hit med dig. Kom. Åh, du, hon är låg. In då! Lugnt att leva. Features. Åh, vem vinner? Vad fan, det kommer någon. Jag skiter i riket! Jag tar det! Nej, jag blir solultad. Av någonting. Jag är solultad av en stenjävel. Jävlar vad ni är låga. Nej! Det är dögnet. Jävlar, du rippade. Rippade! Hur tankig är du? Ja. Vad gör han? Han sitter fast! Minion! Han sitter fast! Jag tänkte väl det. Vad fan? Fattar du vilken svettig mustasch han hade där? Vibben vet du. Kan jag. Vibben! Easy! Vilket jävla game alltså. Herregud. Fryspizzan är varm. Skålhet. Ja, den var varm. Skålhet.